Alltså jag lurar mig själv fortfarande att jag är mycket bättre än vad jag är när jag väl sitter och jobbar. Jag måste som så här tro att det är någon slags mästerverk och att det är jätteviktigt för att det ska gå att jobba så intensivt som jag gör. Mitt namn är Moa Romanova. Jag är 27, från Kramfors uppe i Västernorrland. Och jag är serietecknare och bildkonstnär. Börjat med skulptur också. Skulptör. Jag växte upp i någon slags andra generationens gröna vågen typ. Vi bodde i ett stort mögelansatt timmerpampshus. Hade djur, typ getter, höns, 1000 katter typ. Jag målade och så här, ritade väldigt mycket. Min mamma var liksom super inne på att vi skulle få kladda på hur mycket vi ville. Jag höll på att rita fram till att jag var kanske 12, som det brukar vara för barn, att man sen slutar och typ börjar så här hänga på stan och tigga cigg istället. Så det gjorde jag då. Men sen så blev Åsa emo över en natt typ. Och då blev jag också emo 2 veckor senare. Då fick jag sluta med handbollen. Började skolka och röka hasch istället. Och då kom ritandet in igen. Jag flyttade till Göteborg för att gå en förberedande konstskola. Jag bodde så himla bra. Jag bodde ovanpå ett fryshus i partihallarna i Göteborg. Så det var verkligen så här, tänk dig typ ett så här Brooklyn warehouse på 80-talet, fast ta bort allt fint i det. Och så här bara det skräpiga kvar typ. Jag var väldigt skollös. Jag hade just gått ut ett 4:e år på gymnasiet, så att jag gick ut 3:e året med 11 IG. Men jag var som inte alls redo för att så här ge någonting av mig själv egentligen, ge min tid så mycket som den där skolan krävde. Jag var som jävligt inne på att vara ute och festa typ. Det var precis när svartklubbscenen i Göteborg hade börjat liksom bubbla igen. Så jag egentligen mer eller mindre skolkade mig igenom det året. Ja, han ligger och sover. Hej Juno! Au, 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 au. Hej du! Hej Juno! Ja, sista året i Göteborg var verkligen svårt. Det är det mitt seriealbum handlar om egentligen. Att jag har fått någon slags halvpsykos typ, för att jag rökt något spice, jag vet inte vad det var. Så fick jag ju panikångest och jag och min kille hade gjort slut. Jag hade liksom så här, ingen som helst tro på det jag gjorde längre. Liksom, det kändes som att jag bara liksom laggade efter alla andra och liksom så här, tittade på vad andra gjorde och skulle jag lika som dem typ. Och så kom jag inte in på Umeå konsthögskola som jag hade sökt. Som jag även var så här övertygad om att jag skulle komma in på. Så kom jag inte ens på intervju och jag bara, då lägger jag ner. Då bara försvann självförtroendet ett par år och det var fan fruktansvärt. För jag har verkligen levt på mitt självförtroende liksom. Men jag var som tvungen att så här hänga kvar där ett tag till, så här försöka. Tills det kändes att det inte alls riktigt gick typ. Det jag hade gemensamt med mina bästa kompisar där, som fortfarande är mina bästa kompisar, så huvudsakligen Åsa och Sara, det var liksom att vi var så himla typ vilda och hade sån jävla thirst for life typ. Och så hade jag tappat det då. Hej. Jag har annat för mig. Innan du skrev boken. Nu när jag tänker på den tiden så romantiserar jag den tiden väldigt mycket. Typ att du bodde i grönsakslagret. Jag typ träffade han knarkan. Alltså så här, nu när jag tänker på det så tycker jag att det är typ så här cute and fuzzy. Men då var det inte det. Nej, det var så jävla deprimerande alltså. Du ville gå på konstskola och så kom du inte in någonstans. Och så var det som att en dag, och jag ville göra musik-ish. Och så var det som att du sa en dag, du bara, jag kom in på en serietecknarskola. Fuck allt. Och så flyttade du till Malmö och gick den. De första serierna jag gjorde var mina arbetsprover till serieskolan i Malmö. Första året där var jättejobbigt liksom. Och väldigt svårt typ. Men det var liksom bra. Jag så här puttade mig själv ur boet med sån jävla kraft så att det var liksom superläskigt. Men det var också, det behövdes typ.
Och jag kom till slut in i hur jag vill göra serier. För det hela första året gick ut på att så här, hitta det. Och 95% blir hur fult och hur dåligt som helst. Och man måste liksom vänja sig vid att inte känna sig så bra typ. Jag tror inte jag fick något utgångsdiplom för ettan på serieskolan ens. För att jag hade liksom missat för mycket. Men samtidigt hade jag aldrig deltagit så mycket i någonting. Så jag kände ju typ, det där pappret spelar inte så stor roll. Och jag hade också en väldigt bra lärare som hette Sara, som var Sara Hansson som är serietecknare. Jag tror att det var hon som fick övertala lärarna att jag skulle få gå 2:an. Alltså. Det betydde supermycket. Annars hade det inte blivit någon bok, tror jag. Ja, jag heter Sara Hansson och jag var Moas lärare och handledare när hon pluggade på serieskolan i Malmö. Så i början var Moa superhungrig typ, på att lära sig seriemediet och utvecklades jättesnabbt med våra olika liksom, uppgifter och temaperioder och så. Och sen så snart hon liksom, tyckte att hon kunde stå på egna ben, hade redan en story som hon visste att hon ville berätta och göra en bok av. Då liksom började hon hålla på med det ganska självständigt. Och andra året så är projektår, så då söker man in med en idé om att göra någonting. Då sökte jag med alltid fucka upp idén. Och så kom jag ändå in på det. Och så då satt jag där, då var jag där ganska mycket liksom. Så gjorde jag klart den boken på det året liksom. Och då handlade mitt handledarskap mer om att skapa typ arbetsro åt henne. För hon var liksom ganska ouppstyrd som elev. Deltog inte på gemensamma undervisningsmoment och så. Men jag såg ju vad hon höll på med. Så då liksom var min roll ganska mycket bara sätta ett litet staket runt henne som kunde få arbeta i fred. Alltså jag hade lite liksom sådär inre konflikt kring om jag borde ha en hårdare stil eller någonting. Men nu i efterhand känns det som att jag gjorde en bra avvägning. Att låta henne liksom komma undan med lite mer. Projektet tyckte jag var storartat så. Alltså jag tycker att hon liksom återuppfann serieformen på så många sätt i den där boken. Jag hade som väldigt så här mycket faith i den här boken, i allt jag fuckade upp. Jag som visste att den var bra typ. Jag visste att det kan låta så jävla kaxigt typ, men det är också, jag tror att många skapare känner så runt det man gör till sist, bara att man så här man skulle inte hålla på med det så mycket för man inte hade någon slags tro på det typ. Jag sitter och håller på med min nästa bok som heter På glid just nu. Får se ifall den kommer heta det. Den nya boken kommer handla om så väldigt mycket om min och Åsas, min bästa kompis som jag växte upp med. Våran vänskap från att vi var barn till nu. Det kommer också handla väldigt mycket om att festa typ. Det kommer liksom vara vänskap och bruk.